kära ni. Gud vad länge sedan det var jag vloggade nu. Jag är på YouTube men inte som ni ser det, utan jag gör ju massa innehåll till mina medlemmar. Så det ligger massa videos, men de ligger liksom dolda för att de är till medlemsportalen. Men nu känner jag att nu måste jag vlogga lite. Det är så himla kul och ni frågar efter vloggarna också. Klockan är faktiskt 10:30 tror jag till och med, och jag ska bara öppna upp här i tunnelväxthuset så det inte blir för varmt här idag. Jag har massa sådder här som är på gång som jag ska plantera ut sen. Det är typ de sista jag gör, för det är bönor och squash är det, som jag ska plantera ut sen på både här och på familjeodlingen. Så de är här. Men idag är vi är nämligen på väg nu, vi ska till familjeodlingen och jag ska plantera ut lite blomkål. Och kanske rensa lite ogräs, för det beror på. Mina barn har varit väldigt sjuka i några dagar nu och har väldigt hosta. Nils han hade som hosta så han till och med spydde upp frukosten, så fick vi börja om. Så jag ska bara vara där så länge de orkar en liten stund. Jag får liksom hela tiden känna in vad de vill och vad de orkar, så får vi flytta runt och göra massa saker idag. Men det ska bli kul att göra en vlogg nu, att ni får hänga med lite på vad som händer. Mitt i den här odlingssäsongen, självhushållningen, och att det är fantastisk sommar. Så nu far vi mot familjeodlingen. Så, nu leker barnen där borta och jag tänkte jag går direkt på och börja få ut många blomkål som möjligt. Man får liksom passa på när de är glada och leker. Och får jag ut hela bädden så är jag jätteglad. Det är en sån här bädd jag ska fylla med, som det är en silage på här ute, som ska fyllas med kål. Vi ska gå förbi dem så får ni se. Så bara ha mina handskar. Jag är mästare på att gräva i jorden hela tiden utan att ha någonting på händerna. Här kommer potatisen fint med. Se här. Där ungefär. Här är en utav bäddarna med grönkål som vi gjort. Och här är en med broccoli. Och det ser fint ut. Så jag ska börja här uppe med blomkålen. Med Veras hjälp gick det ju jättefort att sätta ut blomkål, så det är färdigt. Och det är skönt. Det är nog precis vad barnen orkar, för det är varmt ute med. Så de behöver få en paus nu med vätska där. Men jag ska bara kika till allting som är här. Här uppe är jordgubbsavdelningen. Plantorna, hur det går med dem. Det är liksom alltid bra att kika över lite. Och få bort lite sån här grejer som ogräs i dem, och att alla mår bra och att det inte är torrt. Vi hade sån tur att det kom bra regn både i förrgår och igår. Så jag behöver inte vattna här idag i alla fall. Ja, det här kommer nog bli jättefint nästa år. Se här, här är väl de där det börjar bli mest jordgubbar. Så det ska bli så roligt. Här borta är majsen. Titta, den börjar på direkten se lite vissen ut när den kommer ut. Men, de ska få lite gödsel. Här borta är det jag verkligen vill kika till, och det är pumporna.
Men det undrar inte de pigna på sig med. Det är nog någon som går härdan, men det gör ju faktiskt ingenting. När det är så väldigt mycket pumper. Så här hoppas vi på att få massa halloweenpumper sen. Så, då är vi hemma igen och jag ska släppa ut hönsen. Vi har haft väldigt mycket besök av räv och räven tog en höna. Och sen när den har tagit en höna så var den här, jag har nästan sett den varje natt. Så fort vi är iväg så måste vi stänga in hönsen, så nu ska jag släppa ut dem. Men jag tänkte under tiden så vi passar på och plocka ut några broccoliplanter och ge till dem där. För nu ska tomaterna vara här inne. Och Vera och jag, vi skördade ju broccolin. Så det är liksom färdigt med den här inne. Jättefina planter blev det och stor skörd. Så vi ska dra upp sådana nu, Vera. Så det hjälper till med, Märta. Och så får hönsen äta dem. Börjar vi med den? Ska ni ta med den? Får ni varsin? Du tar den här med då. Ska vi släppa ut hönsen och se om de vill äta på dem? Hjälper den Eva? Hej. Så vi är fler då. Titta, de vill ha såna. Ska vi äta några till? Alltså vilken växtkraft. När vi höll på att riva ut alla broccolis. Och vad glad jag är att det är bara pizza och värma på idag för dig. Det känns det behövs. Jag har verkligen haft många dåliga nätter med barnen på rad där jag har fått vara uppe. Så jag känner verkligen att jag har sömnbrist. Och jag hoppas att natten som kommer ger mig lite mer sammanhängande sömn. För det känns att både jag och barnen behöver en liten paus innan vi går ut igen. Och då ska jag börja med det här. Ni ska se. Vi ser ju där står ju ett stort armeringsjärn. Det ska bli en båge likadant som det är där. För det här har jag byggt upp innan. Och det läskiga var att barnen var uppe och klättrade på den där. Och det är så vassa tagg. Uff, jag får rysningar bara att prata om det. Så jag tänker jag ska få upp den så att de inte gör sig illa på den. Och det är det vi ska göra efter att barnen har fått i sig lite pizza. Så får vi se, får det vara öppet in så hör jag om de vill komma ut till mig i värmen eller om jag får jobba på själv eller vad de vill göra. Då kanske vill läcka lite vatten med dem, men det är svårt. Jag vet inte om ni hör att de hostar rejält i bakgrunden, men i alla fall jag ska mäta ut ifrån jordgubbarna där borta och sätta upp bågen. Så kan jag fortsätta sen med bärhäcken, för det är en massa bärbuskar där i alla krukor och det som är bakom armeringsjärnet. Nu hade jag lite flyt. Nils somnade på en gång, så nu ska jag mäta upp med snören och försöka få upp det här armeringsjärnet så att det inte står här som en dödsfälla. Så jag ska ner och hämta lite snören och dra ifrån från kanten här borta. Frågan är bara hur jag ska tänka. Men jag tror jag sätter snöret i den änden. Ja, vi får se. Det jag vill nu är att bågen ska vara för den dörren, inte hönsen. Så jag måste verkligen försöka hitta oss om dig. Kan det vara här? Och så ser det rakt ut så. Jag slänkar mig då. Jäda härve. Och nu ni, det här är alltid spännande. Om man går i sten på en gång. Men vi kör ett hål här direkt. Och hoppas på det bästa. Precis. Ja, lite längre där så var faktiskt gårdens jordkällare innan.
Men den var ju så dålig skick, om jag förstår rätt. Eller vänta, så här var det nog. Stugan som står här stod över den innan, så man liksom gick ner och hade jordkällan under. Så när man flyttade på den stugan för att bygga huset vi bor i, för att de rev det gamla här på gården, då så behövde de förstöra jordkällan med. Annars låg den precis här jämte. Och det är ju sjukt synd. Det hade varit så charmigt och fint med en rejäl jordkällare inne på gården här. Men det får vi se. En dag när jag blir rik, då kanske bygger en egen vacker jordkällare. Det vore ju fantastiskt. Det är liksom en dröm lite sådär. Då är den färdig. Då är det bara jobb kvar att bygga häcken däråt. Och sen hösa ha häcken här under förbi sträck och sen mot och möta den andra. Nu är det så förbi som en båge här. Ja, vi får se. Jag tänker att Nils har sovit vidare, så jag ska ta tag i barnens smultronland här. För snart är det mogna smultron och ogräset har verkligen tagit överhand. Jag har färdigt väldigt mycket, och det är ju nästan en skottkärra med ogräs här. Men visst, det hade väl varit bra om jag kunde göra om i bädden. Men nu har jag i alla fall fått bort brännässlor och tistlar och sånt tills smultronen kommer. Så barnen inte är här och skadar sig. Och så passar jag på att vattna mycket in i. Men nu i alla fall är Erik hemma och jag ska springa en runda. Jag har så ont i axlarna och har lite typ nackspärr ofta nu. Så jag tänkte att jag måste komma igång och röra på mig igen och göra lite övningar och sånt, så jag slipper smärta i kroppen. Så det får bli en runda för att sen fortsätta. Se om jag hinner ta ner det lilla växthuset jag är inne i, tunnelväxthuset. Och sen ikväll är jag jättesugen på att komma iväg ut och fotografera. Det känns som att det kommer bli en sån här magisk solnedgång, så jag är inställd på att när Erik nattar barnen så drar jag iväg på en fotostund. Precis blött ner Elsa för hon ska få springa med mig. Och den här rackan, jag undrar om det är samma. Det var kul att ringmärka den. Men den får jag plocka ut ur bord hela tiden. Så nu får du väl flyga iväg, lille vän. Oj. Nu springer vi, Elsa. Det gick jättebra att springa. Och det var så himla gulligt. Elsa och jag sprang på två rådjurskid. Och de la sig på vägen. Så jag fick hålla Elsa och gå emellan dem. Nu syns jag inte hade med mig på bilen. Där hade ni kunnat få se bild på dem. Men sen var det ju bra att vi gick ifrån där fort. För jag hörde ju att mamma var innanför. Och ja, här ser ni bakom. Det är ju gamla köksträdgården. Hade jag ju här. Det var ju här inne bågarna innan var. Och nu ser vi gräsmatta här igen. Så nu ska jag bara varva ner lite, stretcha och plocka in. Jag har fått massa paket från Jordnära. Så jag ska jobba ihop med dem. Det är lite samarbete på gång. Och det är ett jätteroligt samarbete. Det är på familjeodlingen, så det ska bli så himla kul. Så jag ska ta in de paketen, för jag vill inte att det ska komma regn på. För att se lite. Det ser lite misstänksamt ut, så ja, få in dem. Klockan är nämligen 7. Så får vi se. Barnen får nog vara uppe lite längre idag. Det känns som de behöver trötta ut sig, så att det blir lätt att söva dem. Det är så tråkigt när det är tjafs vid läggningen för att de säger att de inte är trötta. Ska vi ta in paketen nu, Nils? Nej. Är det? Men vem är här då? Där. Vem är det? Det är jag. Nej, det är Nils.
Är det min Nils? Nils. Ja, är det Nils där? Alltså, jag har ju världens otur med vädret. Det blir inte alls den vackra solnedgången som jag hoppas på. Så jag tänker jag börjar montera ner det lilla växthuset här inne. Så kanske jag istället går upp i mån bitti och går ut och fotar. För det blir nog fint. Erik och jag gillar ju att odla chilis och det här ska vara en, nu ska jag se, det är golden greka. Jag måste testa en av de här för de ska vara jättegoda att göra inlagda pepperonis eller pepperonis med. Så vi ska se. Ja, jag testar, får ni se hur jag reagerar, men jag tror det här kan bli bra. Den var nog lite omogen. Och så har nog mer det här. Vi vill ha lite mer styrka i dem. Vi provade den förra året som... De var för mild helt enkelt. Det var som att äta en söt paprika. Och det var Lambardo hette den sorten. Nu måste jag kolla. Nu håller väl Nils på att slå ihjäl sig. Nej, men nu märktes det på banan att det var dags att ta kväll, så vi syns imorgon. Godnatt! Nej, men hej! Idag vet jag inte vad som hände. Oj, nu ska jag försöka låsa här. Halva dagen har redan gått. Jag var tvungen att jobba lite och barnen lekte på så bra, så att då körde jag på och svarade på mejl och kommentarer och skickade iväg mediakit och allt vad det var. Så nu har vi ätit lunch och ska iväg till familjeodlingen för jag hoppas kunna så lite dill. Så får barnen lite miljöbyte och vara där och leka med alla leksaker. Det blir liksom ett besök där nästan varje dag och göra något litet. Så att det blir kul. Då är vi framme, min mamma och pappa kom förbi och hade med sig min systers barn Theo och Elise. Och de vill så gärna leka med varandra, men mamma skulle... höra med min syrra om de får träffas eftersom våra barn är hostiga och så var uppenbarligen de också hostiga. Det var därför de var med mormor och morfar, men vi vill väl ändå checka av att det är okej att de träffas. Så vi ser om de är med lite här på odlingen en stund. Så ska jag leta reda på dillen vi ska så. Har ju en jättepåse. Där är den. Den här blir det, så du. Jag har den delen som ska odlas dill på är nämligen täckt här. Så jag ska klä av den och se hur lucker jorden är, eller om jag måste arbeta med den innan jag stoppar det här i såmaskinen och sår. Ska du akta den så att inte jag klämmer det här nu när vi skickar ner luckan? Kom så! Är våran stora räddare för familjeodlingen. Vi har såmaskin.
med olika såbilar till. Så nu ska jag bara komma fram till vilken det är jag vill ha till dillen. Så jag kopplar på dem, fylla i fröna här och vi försöker göra så raka streck som möjligt. Undrar vilken det är. Nej, vad kan det vara för någon? Vi vill ju ha dem tätt. Det får nog bli den här. Den. Det svänger fort i vad man är och inte gör. Jag fick dillen sådd på odlingen. Men sen så behövde jag åka hem och byta blöja på Nils. Och då är bilen och håller han på att somna. Så när jag bytt på honom så fick han somna i vagnen här ute. Så det blev en väldigt kort stund på odlingen. Jag hoppas kunna rensa lite ogräs med. Men dillen är i alla fall sådd och nu är jag hemma. Och måste borsta Elsa. Alltså jag har letat reda på hennes borste och ska ropa ut henne nu. För det var en anledning till att det tog tid att börja vlogga idag. För att det ligger hundhår i hela året hem. Så jag ville verkligen röja för att kunna dammsuga golvet. Men kände att det inte är lönt om jag inte börjar borsta på själva källan till problemet. Så Elsa kom! Elsa kom! Jobbigt för henne att ha så mycket päls med på sig. Så vi... fixa den. Kom nu Elsa! Så se, ni så får se nu. Herregud så skönt. Ja ni såg, jag var i väg. Det har blåst iväg över hela trädgården. Men nu kan jag våga starta dammsugaren inne och det kanske ger lite effekt i alla fall. Nils har sovit så gott så är det lika bra att jag passar på att sätta ut massa tomater i växthuset. Så släpper jag fönstren med nu när vi är hemma igen. Men jag kom ju så långt igår när vi höll på här inne så nu kommer jag bara frigöra mer och mer yta i varje bädd här och så ut med alla tomatplantor som står och stampar och behöver det. Så det kör vi på med. Alltså jag har ju så mycket tomatplantor överallt så jag vet inte var jag ska börja. Ja. Men det här är en sort. Alla det här är samma. Det är en tomatsåssort. Och nu vet jag så tar jag det från det här brättet. Och sätta ut i den ytan nu där. Det ser ju vara överallt. Det är lika bra att jobba på och få ut dem. Lika bra att köra på. Vi tar av dem. Här är barnens favorit tomat, Sweet Appetit heter den. Så de får en helt egen låda här och de kan få heter det, hålla på med sina tomater hur mycket de vill och plocka och greja. De här blir rätt så långa och gänga bara. Så nu trycker vi rejält här och så ger de bra stöd här, titta. Gött. En färsk potatis kvar. Undrar de är 8 stycken här. Jag har ju ett jättemål i år om att skörda över 100 kilo tomater, så det kommer gå åt att plantera ut här. Just den här sorten är inte den som kommer hjälpa mig till stor skörd, men ja, det är den som barnen ska få i alla fall. Alla de andra jag planterar ut är
typiska sorter som jag vill ha till tomatsås och tomatpuré och det. Då får ni på ännu längre. Titta då. Så bäst att börja vattna på. Det var torrt i alla bäddar här inne. Och där borta sitter lille man och äter lite glass i vaken. Är det skönt, Nils? Gud vad skönt posten kom och jag har fått svar. Jag har varit och tagit cellprov och det var inga förändringar. Gud vad skönt. Ibland är det som att jag går och väntar på att något skit ska hända, att det blir någonting. Eftersom vi har varit med om det så mycket. Så det är så lättnad när sånt här kommer och det inte är någonting. Nu ska jag in och leta reda på mitt bankkort. För nu ser jag så barnen inte hör. Men jag hörde långt bort i byn att glassbilen är på väg. Så de blir nog överraskade snart. För de har inte hört det, har jag sett. Så, och här inne går det jättebra. Kolla. Lite på bra tomater hela vägen. Runt så. Nu ska de bara vattnas massor för att det var så torrt här inne. Herregud, vilken fin kväll det blev. Jag har precis nattat barnen och förut så Erik ringde och han hade redan tagit fredag. Så då blev det att vi varvade ner och tog det lugnt och ställde huset där så att vi får en skön helg. För imorgon har vi bröllopsdag. Vad roligt. Tänk att vi har gifta så länge. Helt otroligt, ja. Jag som aldrig trodde jag skulle bli gift så gick jag och gifte mig och i år har vi 6 år som gifta. Helt otroligt. Men ja, jag ser bara ut här och stänger till växthus och ser över allting och stänger in hönsen så att inte räven tar dem. Och, sen var det allt för den här gången jag vloggade och har du tittat ända hit så får du gärna kommentera med ett bi-emoji, för vi ska hålla på med bina nu i helgen, så det är så roligt om ni kommenterar eller bara skriver några rad, det betyder så himla mycket. Och så hoppas jag att det inte tar så lång tid till det kommer nästa vlogg, men som sagt va, det är fullt upp. Men sen så är det ju den absolut finaste tiden att vlogga på, så jag vill ju gärna göra det nu. Så jag ska bara stänga växthuset sakta och sen ska jag in och ha filmmys med Erik. Så ni får ha det så himla bra. Så syns vi snart igen, hoppas jag. Mm.